TV-sporten introducerar en annorlunda form av biljard, snooker, TV2 imorgon klockan 19. Uppåt för Svenska Varv, det visar delårsresultatet, men lita inte för mycket på kurvan. Det blir nog förlust i år också. Överdriven, det menar landstinget i Skaraborg om Socialstyrelsens kritik mot Johannesberg i Mariestad. Men man tar ändå fasta på kritiken. Och det här är en äkta Bruno Liljefors efter 3 månader i skogen. I Västnytt får ni se resultatet efter konservatorns arbete. Ja, god afton. Först ett telegram. Ledningen för Lesjöforskoncernen beslutar idag att säga upp 25 av de 75 anställda vid fabriken i Årnäs mellan Götene och Mariestad. Lesjöforskoncernen är sedan 3 år tillbaka till största delen löntagarägd. Årnäsfabriken, som tillverkar industrifjädrar och delar till bilindustrin, har de senaste åren visat förluster. För de anställda är dagens besked inte helt negativt. Många hade räknat med en total nedläggning av fabriken. Svenska Varvkoncernen redovisar för de första 8 månaderna en vinst på 30 miljoner kronor. Men det är inte sagt att slutresultatet för i år kommer att hamna på plus. Läget var ungefär liknande i fjol och då blev förlusten ändå över 1 miljard kronor. Vad som dock verkar klart är att Svenska Varv håller på att utvecklas från en varvskoncern till en industrikoncern. I delårsrapporten som Svenska Varv presenterade idag så visar koncernen på en vinst med 30 miljoner kronor, vilket är ungefär lika mycket som i samma period förra året. Det finns dock idag flera osäkra faktorer som gör att man inte vill göra någon helårsprognos. Förra året så gjorde koncernen en förlust på över 1 miljard kronor och det var framförallt kostnaderna för nedläggningen av Uddevallavarvet som bidrog till det. En osäkerhetsfaktor i år är effekterna av Consafe-konkursen, där ju Svenska Varv med Götaverken Arendal var den största fordringsägaren. I och med konkursen så annullerades en beställning på en plattform som Consafe hade beställt av Götaverken Arendal. Det är alltså svårigheter att bedöma orderingångarna för varven som gör att man inte vill göra en hel prognos för hela 1985. Reparationsvarvet Cityvarvet i Göteborg beräknas dock gå med en förlust på 40 miljoner kronor. Men det finns delar av koncernen som går riktigt bra och det är industridelen. Ett vinstgivande företag är Kallor Celsius som är Europas största rörinstallationsföretag med 60 kontor över hela landet, 4 000 anställda och en omsättning på 2 miljarder. Så namnet Svenska Varv är numera ganska vilseledande. Och nästa år då hela Uddevallavarvet har avvecklats så arbetar bara var fjärde av de 16 000 anställda inom Svenska Varvskoncernen med att bygga båtar. Ja, namnet Svenska Varv kommer också att försvinna inom inte alltför avlägsen framtid. Det är helt klart att det blir ett namnbyte, men exakt när det vet vi inte, säger verkställande direktören Olle Lund. Tidigt på morgonen för exakt en vecka sedan sjönk plötsligt och oförklarligt fiskebåten Tetis från Kungshamn utanför Smögen. Vid dagens sjöförklaring vid Göteborgs tingsrätt framstod olyckan fortfarande som lika oförklarlig. Inget nytt framkom som kunde kasta ljus över förlisningen. Tetis, som var lastad med 24 ton sill, saktade ner farten för att man skulle stänga en läckande dörr på styrbordssidan. Och i och med det så fick båten slagsida. Det berättade skepparen inför rätten idag. Genom slagsidan gled snurrbaden över bord och fastnade i propellen och därmed stannar också motorn. På 5 minuter gick besättningen i livflotten och strax därpå så sjönk Tetis. En omänsklig vård, heter det i Socialstyrelsens kritik mot vårdhemmet Johannesberg i Mariestad för några veckor sedan. En överdriven kritik menar man på landstinget i Skaraborg, men man tar ändå fasta på den. Dock vill man gå betydligt varsammare fram med förändringarna än vad Socialstyrelsen vill. Där vill man så snabbt som möjligt avveckla de stora vårdinstitutionerna. Johannesberg utanför Mariestad är ett av Sveriges största vårdhem för psykiskt utvecklingsstörda. Här bor 230 personer, de flesta gamla. Men här finns också 7 ungdomar.
Den yngsta bara 8 år och trots upprepade påpekanden från Socialstyrelsen om att minska antalet intagna så har inte någon skrivits ut. Och vi håller på att göra en plan här nu och vi kartlägger med samtliga primärvårdsområden vad, eller hur vår utflyttning ska, ska ske här. På hela vårdhemmet så finns inte någon vuxenpsykiatriker trots att många intagna är beroende av psykofarmaka. Och det är en allvarlig brist enligt Socialstyrelsen. Det finns inte heller någon sjukgymnast, en tjänst som varit ledig i 3 år. Det är ont om sjukgymnaster i landet. Och därför så har vi inte kunnat tillgodose det här. Karlbäcksgården, det här huset, har fått mest kritik och betraktas av Socialstyrelsen som totalt omodernt och direkt omänskligt, trots att det byggdes så sent som 1973 och då godkändes av Socialstyrelsen. Men idag så råder en annan vårdideologi. Nu ska det vara små enheter. Det är att ta i, tycker jag, att man säger att den är omänsklig. Vi bedriver vården här på ett sätt som vi har inte större resurser att bedriva vården vad vi gör idag. Och jag får säga också att personalen lägger ner ett enormt jobb i den här verksamheten. Och sen har man ju bara pekat på sånt som är negativt. Vi har mycket positivt här också. Men rätt måste väl vara att inte bo i stora kollektiv. Den här kritiken som kommer från Socialstyrelsen nu, den är ju väldigt allvarlig. Är man på landstinget lite långsam på att reagera för de här förändringarna inom vården? Ja, medvetet så måste vi ibland vara lite långsamma. För att det här är ju en, förändringar av en sån här verksamhet är också känsliga frågor som berör många människor mycket nära. Inte bara de utvecklingsstörda själva utan deras anhöriga och personalen och också andra i omgivningen. Och min personliga uppfattning är att vi får inte ha för brått med den här förändringen. Det får inte ske någon revolution som skapar oro och otrygghet hos de anhöriga och de utvecklingsstörda själva. Göteborg behöver ett Hassela-kollektiv för unga missbrukare. Det anser en enig socialnämnd i Göteborg. Politiker sa idag ja till stiftelsen Hasselas planer på att hyra Lärjeholms gård i Angered. Stiftelsen räknar med att kunna ta emot 8 ungdomar mellan 16 och 20 år på det här Göteborgskollektivet. Regeringen vill ge ytterligare 150 miljoner kronor i lokaliseringsstöd till Uddevalla-regionen. Anledningen är att sedan Volvo fått 240 miljoner till den nya bilfabriken så räcker inte de anslagna pengarna till för något annat regionalpolitiskt stöd. Riksdagen får nu ta ställning till den här framställningen. Regeringen beslutade också att ge Halmstad kommun 100 000 kronor för att bygga upp en organisation med personer som kan fungera som avbytare åt föräldrar med handikappade barn. Främst är det meningen att rekrytera bland kommunens egna anställda. Avbytarna ska sedan avlasta föräldrarna på kvällarna och på helger. Miljöpartiet och Hisingens kommunala väljare har nu kommit överens om vem som ska representera det gröna blocket i Göteborgs kommunstyrelse. Det blir miljöpartisten Mikael Berggren som kommer att ge partierna en vågmästarroll också i kommunstyrelsen. Där det för övrigt sitter 7 borgerliga ledamöter och 7 från Socialdemokraterna och VPK. För 3 år sedan så stals 8 målningar av Bruno Liljefors från Läckö slott utanför Lidköping. Målningarna skars ur sina ramar, rullades ihop och gömdes i skogen. Där polisen så småningom fann dem i ett bedrövligt tillstånd. Det föreföll omöjligt att återställa konstverken i ursprungligt skick igen. Men nu har Västsvenska konserveringsateljén gjort underverk och just i dagarna färdigställt den sista av de 8 misshandlade målningarna. Läckö slott. Ja, det var här som det försvann 8 Liljeforsmålningar till ett värde av närmare 4 miljoner kronor för några år sedan. Målningarna återfanns sedan polisen gripit en man vid en vanlig rutinkontroll. I mannens bil fanns en utställningskatalog där just de stulna målningarna prickats för. När polisen dessutom hittade färgfragment från tavlorna i bilen erkände mannen. Han hade gömt målningarna i skogen. När jag fick den här målningen och såg den första gången, då hade alltså materialet fullständigt kollapsat. Och duken hade alltså i det övre partiet här krympt ihop cirka 4,5 centimeter. När konservatorerna fick hand om den här målningen var den fuktskadad och färgen hade spruckit och trillat av.
Den krävde ett komplicerat och alldeles speciellt konserveringsarbete för att kunna sättas i skick igen. Vi har alltså behandlat den med fukt, värme, undertryck och så har vi sträckt den i en ram så att det är en ganska tuff behandling. Och hur lång tid har det här tagit? Det har tagit, med restaureringen har det tagit 205 timmar. Måste man ha mycket tålamod för att vara konservator? Det får man ha. Ganska otroligt arbete faktiskt, tycker jag. Nu visar det sig att KDS i Brastö i Bohuslän satsade alldeles för lågt i kyrkovalet för ett tag sedan. Och det har nu lett till att två stolar alltid kommer att stå tomma vid kyrkofullmäktiges sammanträden de närmaste tre åren. Partiet hade nämligen bara med sex namn på listan till kyrkovalet. Det skulle räcka, trodde man, men KDS fick helt överraskande åtta platser. Eftersom man inte fått ta fram ytterligare namn efter valet så innebär det här alltså två tomma KDS-stolar i tre år. Ja, jag måste utgå från att ni som ser på Västnytt nu, hur många som ni nu kan vara, inte är särskilt intresserade av fotboll. För det är ju faktiskt så att i Grannkanalen visas nu den första av de båda SM-finalerna mellan Blåvitt och ÖIS. Men vi kan ju inte helt förbigå denna enormt upptrissade tillställning. Inga matchbilder, men lite om all uppståndelse kring Ullevi inför matchen. Ja, ikväll är det stor fotbollsfinal här i Göteborg. Drömfinalen mellan ÖIS och Blåvitt, det blev en verklighet. Man räknar med att 40 000 människor kommer att se finalen här på Nya Ullevi. Och sist de här båda lagen drabbade samman i så här stora sammanhang var faktiskt 1959. Så man kan verkligen säga att det är dags igen. Så här några minuter innan matchstart så är det mycket spänning i luften. Vilka vinner nu då? Vinner med 2-1! Vilka gör målen då? Sören och Lamatti 0. Vi älskar änglarna. Ja. Du är övertygad om att IFK vinner? Klart. Det var länge sedan det var så här stor fotbollsfest i Göteborg. Ja, det var jag tycker jag. Vad vinner de idag? 5-1 tror jag. Vilka gör målen? Torbjörn gör 3, Stefan gör 2. Vilka vinner ikväll tror du? IFK. IFK, det är du säker på? Hur mycket vinner de idag? 2-0. 2-0. ÖIS naturligtvis. Vad blir siffrorna? 2-1. Inte en aning. 2-1. Vad tror du på? Ja. Vilka gör målen då? Glenn Martin då. Och Sören Börjesson. Vill ni se hur det här kalaset slutar? Ja, då knäpper ni över till TV1. Men ni gör det förstås inte förrän Västnytt är slut. Stämningen är inte mindre inne på Ullevi just nu, det kan jag lova er. Och där är ställningen just nu för övrigt 1-0 till Blåvitt efter straff inslagen av Stefan Pettersson. På söndag spelas den avgörande matchen mellan ÖIS och IFK. Och efter den, när vi vet vilka som blivit svenska mästare, så sänder Västnytt ett finalextra klockan 23.05 i TV2. Direkt från lokal på stan där ni träffar både spelare och ledare från båda lagen. Västnytt på söndag alltså, 23.05 i TV2, finalextra. Det blir kallt i natt, 5-10 minusgrader får vi räkna med och det är också risk för lokal frosthalka. Imorgon blir det först övervägande soligt väder, under eftermiddagen mulnar det på västerifrån, men tills vidare ändå uppehåll. Temperaturen stiger igen, cirka 5 plusgrader på dagen. Senare blir det nu ännu mildare då vinden vrider till sydväst och börjar föra in mildare luft. Dagens hyllning med besked fick Trollhättans dagismamma nummer 1, Ingrid Dahlek idag. Hon råkade ut för en uppvaktning som hon sen ska glömma. När hon idag gjorde sin sista arbetsdag som inspektör för barnomsorgen i kommunen. Ingrid lurades ut till Älvsöksborg där hon möttes av inte mindre än 1500 barn plus föräldrar och förskollärare. Det blev en massiv hyllning med både sång och musik och dessutom rosor från varje dagisgrupp. Ingrid Dahlek har varit med om att bygga upp barnomsorgen i Trollhättan från grunden och att hon blivit populär på kuppen, det går ju inte att ta miste på. Trollhättans dagismamma nummer 1 alltså. Det är Västnytt slut för idag. Vi är tillbaka imorgon med veckans sista Västnytt som vanlig klockan 19.15 här i TV2 på kvällen.